Tjena alla bajare! Tisdag är det bandyns dag. Då kommer det inte se ut så här på läktarna, för då möter vi Västerås och alla är välkomna och det är helt gratis. Så då vill vi se er här på fullsatta Zinken. Nu är det lite träning, men vi laddar på för vad som kommer skall och slutspurten här i serien. Kom på bandyns dag, tisdag, vi möter Västerås. Viktig match, viktiga poäng. Vi ses här. Ha det gött. Hej, hej, hej! Bra, Penny!